lite djupare i boxen. Så, vi börjar med Richie Stevens. Jag tänkte ta den här chansen. Jag står
woman's child. Don't play them timpani song. Yo. Can never play for a Yo. While. Yo, låt mig ta det till Studio One. Låt mig ta det till en grupp som heter Heptones. Mannen heter Leroy Simmons. Step, I'm gonna find them, huh? Beat the play time record, yeah. Okej, låt mig runda vidare med en till. Vi fortsätter temat, gruppen. Låt mig runda över till Black Uhuru. Michael Rose! China, singing on the road. China, China, singing on the big boy. Step by step or sound. China, sound. Can't hear step by step or sound. Yo! Vi ses i dag för idag.
sista 10 minuter.